This map is fucking a crap. Garbage fucking shit. One nigger. Va? One niggers. Akta. Då avkom. Vad säger han? Nursery. Vad är det för någon killer? Ja, ah, vad fan? Vad är det för djur? Det är den där horan. Spökhoran. Spökhoran? Häxa. Häxa? Jag har inte ens hört den skriken. Jaha, är det hon den där jävla, den lilla jäveln? Ja, med... med naglarna. Jaha, hon. Jag drar en hit. Hitta på båten. Ja. Det är en beast. Han var inte så här. Ah! Oh, fy fan! Där du! Nu får du nog flyga lite. Jag har redan pumpat igång lite. Vad sker det? Nästan. Jävla skräckövlarna. Är du nära den jag pumpar igång? Ja, jag är rätt så nära. Jag tror jag såg ditt hår. Din frilla flög förbi där åt. Tror jag? Ja, det är frillen. Jag bara såg frillen när jag kom trät. Pumpa igång här var det. Vad är satskap? Jag behöver selfie, det känner jag på. Level 15 får du selfie lätt, men den är inte så jävla beast. Oh, ja, hon hittar mig! Hon har hittat oss. För mig, nej. Hon skit i oss. Men vem fan! Nu hyvar hon på dig. Nej, hon är efter mig fortfarande. Det är lugnt. Den där äckliga baiten alltså. Hon tycker hon tepar till den och sen hyvar hon på dig. Skiter ner mig varje gång. Nerskitning. Och här är det någon som pumpar. Hon vill protekta den alltså. Fan, hon är och letar efter mig. Vilken hå! Jag gömmer mig i skåp, det är lugnt. Gömma skåp? Då ska du ha den där jävla perken som gör så du kan hoppa in snabbt i skåp utan att du gör ifrån någon djur. Men använd det, du ser jävla beast. Men för fan, kom inte upp till mig! Ja, hon är på mig, vet du. Ja, jag kan hyra henne. Efter mig, din jävla bitch. Ja. Det funkar. Jag var där. Det var jag som gick på den skiten. Ja, det var annan som blev pådragen. Och där blev hon pådragen som snusen. Henne kan vi rädda, hon är i sjövågen. Jag tror vi kan rädda henne som snusen. De kölar nu, fan jag kunde rädda henne om kölarna. Jag laggade så mycket så jag kunde inte göra någonting. Fuck, det var mitt fel. Jag kunde rädda den. Fan! Hon laggade så mycket så jag kunde inte rädda den. Fuck. Enda hoppet är att jag hittar en ficklampa nu i den här lådan här. Jag kan hitta lådan. Nej, du! Ska du ta lådan? Jag ser om ficklampan. Fan. Hon har det. Man kan förstöra en strap med en ficklampa. Bara hit på den här. Bara laga. Baita upp dem. Åh, oh, hon kommer! Fan, hon kommer fel håll. Jag baitar henne. Kan du? Kom igen!
kommer aldrig. Vad hoppar in i ett skåp? Vad skrämmer va? Redan. Det är klart. Ja, du. Jag blockar. Vigla till! Jag blockar! Jag är nästan där! Nej! Jag har dig! Löp! För snusen! Ah, hon har oss! Hon har oss alla! Fan, hon hiver lös! Det är kaos i källan. Kaos i källan! Nu är ni på att dö två år. Fuck. Jag healar upp mig här borta. Oh, fucking shit, fan, vilken kaos det är i källaren alltså. Sate. Vad hände stort? Du fastnade på honom eller vad fan hände? Jag fick gå ner och ta ett slag till för dig. Jag tog två slag. Ja, jag fastnade på honom. Jag kunde inte röra mig. Fan, han är healer. Jag har fortfarande två maskiner vi måste pumpa igång. Är det någon som pumpar? Nej. Jag tror inte det. Det ser ut som två hyra sig. Fan vad hon sett ut som några trappor. Ja, då kan vi inte rädda dig förrän du får en andra ojt. Jag trodde jag hade tappat botten. Hon är ute efter oss än, alltså. Fan är frågan. Jag har nog redan gått upp redan, tror jag, den här matchen. Behöver nog inte ens escape. Det räcker med att rädda två personer och sen bli jagad lite av killen, sen rankar man upp. Så jag var lättare. Du hylade lite. Jag står och pumpar. Där är hon. Jag har alltså. Sköt ut trappen. Okej. Du ser ju alla på huvudet alltså. Han tog mig. Hon gav upp. Står det skåp ser det ut så. Är det någon som står skåp? Det är att veva på en generator. Häll på mig. Fan, jag måste fortfarande pumpa igång ett haveri. Fy fan, nu händer det grejer. Nu blir hon jagad. Känns som det är lättare än... Vad är den sista snö? Den sista... Där borta har vi ett... Ja, spring omkring. Där har vi ett maskineri. Jag testar med dosa nästa match, tänkte jag.
Vilken... Fortfarande jag. Hitta! Och tänka. Källarkrok.